ett främlingsfientligt parti är på väg in i riksdagen. Det innebär att de kommer få makt. Ska vi tillåta det? I förra valet var det 100 000 människor som röstade blankt. Och nästan en halv miljon som struntade i att rösta överhuvudtaget. Oavsett om inte du tror på något parti. Oavsett om inte du bryr om politik. Så hoppas jag att du tror på jämlikhet. Att alla människor förtjänar samma chans. Oavsett efter. Visa det genom att rösta. På ett alternativ. Liv som står för människors lika värde. Det är bara att ta något. Det här med ett främlingsfientligt parti i svenska riksdagen. Det känns osvenskt, tycker jag.